Det sägs att det ska bli oväder i helgen. Vi får se hur det blir med det. Idag är det grått, men ganska stilla. Jag har stickat mig en rosa mössa. Samma mönster som den lila jag gjorde häromdagen. Den har varsat så fint i mina rosa tvåenstickade vantar. Något annat som är fint. And I let myself go. I said so many things, things he didn't know. And I was so vaknade vid 4 idag på morgonen och tog ont i mitt ena öga igen. Så vi kör väl en omgång till. He gave the reason, the reasons he should go.